Kevin. Jag har problem med den här tjejen, du vet. Alltså, jag vet inte vad jag ska göra. Hon vill aldrig ha sex med mig. Ja, du vet vad hon säger. Spottar man inte gruset så faller ju träden i skogen. Va? Ja, backar man inte in bilen i garaget så får man ju pricka runt pungen. Nej, inte riktigt med nu. Ja, man måste ju klippa det långa strået långsamt, annars så halkar man ju i vinkeln. Jag tror jag går och frågar Jonathan istället. Glöm inte ta ut kladdkakan, annars blir du ju bränd. Jonathan, jag har problem med tjejen. Men för helvete Felix, jag sitter ju och skiter! Jonathan, vad har du att säga om din prestation i det senaste klippet? Jag är jävligt bäst på att bajsa.